Rutt er välkommen. Som min rappande kompis Trocadurus 95 brukar säga ibland. Ja. Han är en rackarns filur, Trocadurus 95. Och det på ett positivt sätt också. Hör du? Ja. Han har fantalangen, vet du. Ja, visst. Ja. Hur som helst. Som ni ser är det öppet där. Och det är för att annars vore det svettigt som in i helvete. Ja. Men hellre det än att det är kallt som i ett eskimoiskt jävla skithus. Som det var i vintras förut. Det minns ni kanske. Ja. Det var fan inget skoj det. Det var jävla uslet som skit. Ja. Definitivt. Minst sagt. Utan tvekan. Utan herpes. Ja. Holly och Teja spelar brädspel i ett annat rum. I det rummet där svärdena hänger på väggen alltså. Ja. Och om en liten stund, kanske i alla fall, så kanske jag ska göra dem sällskap. Ja, så är det. Ja. Det får vi se. Jag har fan inte bestämt mig någon än. Ja. Jag är glad över att vi har fått lite fler följare här på Lord.js den senaste tiden. Ja. Så vi har lyckats redan nått målet att nå över 260 följare. Så vi har redan lyckats uppnå målet att gå över 260 följare. Ja, så är det. Och det är ju bra det, tycker jag. Ja. Jag hoppas att vi får fler följare på de andra kanalerna jag har också. Som House of Track och alla de andra. Ja, så är det. Just det. Jag ska också säga att det kanske och bara kanske snart kommer ut fler Lord.js originallåtar och sånt och liknande snart. Ja, kanske. Det får vi se. Nej, det är inte helt slutgiltigt ännu, som man så att säga. Ja. Ha en jävligt fet och god dag, så ses vi i nästa video. Ja.